vad duktig du är, Lukas. Så, och så städar vi i hörnan. Du glömde ju torka av där moppen. Du ska ju torka moppen där också, Lukas. Där. Så är det. Vad duktig du är som städar. Ja, nu får du sätta fart. Nu har vi bara 8 rum kvar. Eller hör, Lukas? Och där under. Och där under med. Och så är det.